Ja, nu ska ni få höra och träffa en författare som har skrivit en roman som har fått lysande recensioner, och det kan jag skriva under på. Det är en av höstens bästa böcker, tycker jag. Och den handlar om kärlek, den handlar om minnen och vad minns man egentligen, och så klass förstås. Kjell Westö, välkommen hit. Den svavelgula himlen, det är en häftig titel. Varför har du använt sig av den? För man ser nästan framför sig något gulnat foto. Det enkla svaret är att det är en av de centrala bilderna, en av de centrala metaforerna i boken. Så jag förstod i ett tidigt skede när jag jobbade med romanen att detta är titeln. Sen talar den här titeln också med titeln på min första roman, Drakarna över Helsingfors, som kom för mer, över 20 år sedan. Den boken har som central metaforen svart natthimmel över Helsingfors, där färggranna drakar flyger, och de drakarna representerar människornas drömmar. Som inte kan kväsas, som alltid lever kvar. Och det är en ganska naiv och optimistisk bild. Den här svavelgula himlen är låt oss säga att det är en 20 år äldre människas himmel. Kanske lite mer desillusionerad. Mer desillusionerad. Men det handlar ju väldigt mycket om hur man ser tillbaka på en tid som var så där viktig i livet. Och vad man själv egentligen minns från denna tid. Hur mycket man färgar. Om vi säger att platsen är ett sommarställe, en sommarviste, Ramsvik kanske man säger, utanför Helsingfors. Tiden, 60-tal ungefär? Romanen berättelsen tar avstamp i sent 60-tal. Mm. Den börjar faktiskt sommaren 1969 med att berättaren träffar syskonparet Alex och Stella för första gången. De är 10 år gamla. Och jag kan ju berätta att jag lite tvekar om denna inledning, därför att det finns den här låten av Bryan Adams, Summer of 69, och jag tycker det är en ganska kass låt. Vill jag eller vill jag inte, men så tänkte jag, jo, jag börjar ändå sommaren 69. Och så går det ända till maj 2016, så det är ett väldigt tidsspann i berättelsen. Men det här syskonparet, Alex och Stella, de bor i ett flott hus. Det är mycket finare än vad... Ett palats nästan. Vad sa du, ett palats? Ja, nästan. Sommarpalats. Och berättarjaget bor i en betydligt enklare sommarstuga. Vid namn Skogstorpet. Men tycke uppstår, eller kärlek uppstår. Egentligen vänskap först och sen kärlek, va? Först uppstår vänskap mellan berättaren och Alex. Rabel då, de är precis jämngamla. Mm. 10 år gamla då, sommaren 69. Och sen några år senare då, i de senare tonåren, så blir berättaren då förälskad i Stella. Alex två år yngre syster. Och sen blir de ett par on and off. Liksom det finns en väldig dragning mellan dem. Den klassiska l'amour-fou, som fransmännen säger, en galen kärlek. De dras till varann. De kan inte leva tillsammans, men de kan inte heller leva utan varann, komma ifrån varann. Så deras kärlekshistoria fortsätter över en period av 40 år. Mm. Vad skulle du säga, det är den här första starka kärleken som är så speciell, får man en känsla av. Så att det minnet vårdar också berättarjaget väldigt mycket. Ja, han gör ju det. Och här kan jag säga, jag vet ju, man har vid min ålder pratat så mycket med olika människor och jämfört sina erfarenheter av livet med andra. Så det är ju inte så för alla. Men somliga av oss, många av oss, har en sån här första stor kärlek. Den blir inte alltid bestående, för det finns mycket som i livet som söndrar den första kärleken, tonårskärleken. Ofta tar de förhållandena slut. Men som berättaren också säger, så är det ett privilegium att ha haft en sån kärlek i unga år. En som faktiskt har varit på riktigt. En syskon där det också finns själsfrändskap. Just det. Vad handlar om dig? Det har många trott hemma i Finland. Jag har ju liksom tiggt om stryk genom att välja en jag-berättare som är född bara 2 år tidigare än jag. Som det där dessutom småningom blir författare, är väldigt historieintresserad etc. etc. Men det är inte jag, det är inte mitt alter ego. Men du har upplevt den här känslan? Jag hör till de gynnade. Jag hade en fin kärleksrelation när jag var mellan 17 och 19. Mm. Den tog slut, men vi är fortfarande vänner och rings ibland. Och liksom, det var en väldigt bra människa som lärde mig mycket och förhoppningsvis vice versa. Och det är ett privilegium att ha haft det. Så. Och väldigt härligt att ha det minnet, även om det inte blev någonting. Ja. För det känner man ju, att det här minnet är liksom en del av den här personen, jag-berättaren. Utan det här minnet hade det varit kanske en annan person. Det är en viktig erfarenhet. Det är en väldigt viktig erfarenhet, och kanske en av de saker som ändå någonstans räddar honom från att bli en väldigt osympatisk person. Det där
skulle säga, det är ju ingen lycklig kärlekshistoria på det sättet. Den är närigare och sårigare och också mer präglad av konkurrens än den som jag till exempel själv hade under 2 år i de sena tonåren. Men det är ändå någonting som blir en positiv kraft, ett positivt minne i hans liv. Sen är ju minne väldigt, alltså relationen till minnet och vad vi minns är väldigt komplicerad i den här boken. Den här vad man lägger till och drar ifrån. Den här berättaren låter väldigt, han börjar som en väldigt auktoritativ, pålitlig berättare. Men ju längre berättelsen framskrider så får vi orsak att ifrågasätta hans förmåga att minnas. Det är som en väv liksom, som man får väv samman av olika erfarenheter och minnen. Och sen är det ju klassperspektivet. Det är också intressant att det spelar ju en stor roll förmodligen för att kanske omedvetet också när de är så unga. Det har gått upp för mig först nu de 2-3 senaste åren hur det här klarar. Alltså klart att jag inte har varit helt ovetande om det, men hur stor tyngd klassperspektivet har i mina romaner har gått upp för mig först de senaste åren. Och det är kanske, det har kanske större tyngd än någonsin i den här berättelsen. Därför att berättaren själv är från medelklass, kanske till och med övre medelklass. Men den här berättaren är från lägre medelklass och till och med arbetarklass. Och den där bakgrund på landsorten finns det alldeles strax under ytan. Och så möter han då de här syskonen Rabell som hör till den urbana helsingforsiska traditionsrika överklassen. Och han bländas ju av det han först upplever som bara skönhet. Vad är det hon bländas av då? Ja, det kan man fråga sig. Det är intressant. Jag inte svara på. För att det är ömsesidigt. Det är ömsesidigt. Jag har bara tänkt att de har en dragning. Det går inte alltid att förklara. Ibland dras människor som liknar varann till varann. Men ibland dras också motsatserna till varann. Och ärligt talat, jag är en intuitiv författare. Jag bygger inga kartotek över mina personer. Utan jag skriver fram dem gradvis och väldigt långt på intuition. Så jag kan egentligen inte svara på den där frågan. Så du vet inte hur det kommer bli, utan de växer fram? De växer nog fram. På ett händelseplan har jag ofta klart för mig. Jag är inte bara en karaktärsdriven, jag är också en storydriven författare. Jag måste ha en story. Så på ett händelseplan har jag ofta ganska klart för mig vilken historia jag vill berätta. Och till och med ganska klart för mig hur den ska sluta. Men sen när det gäller personernas utveckling och hur de formas och hur de djupnar som karaktärer, så det föds under skrivandets gång. Jag läste någonstans att du hade sagt i någon intervju att till din förläggare, gör aldrig det här, jag orkar inte göra det här en gång till, det har varit så jobbigt. Eller vad sa du? Det där mitt sätt att skriva är så inlevande, eller vad man ska kalla det. Jag bara kastar mig in i den där världen och jag befinner mig i den, vilket nog har kostat mig privat en del, för det blir inte alltid så mycket kvar till andra människor. Och det här att jag lever så starkt i den här världen, det har varit särskilt tydligt i de här långa episka romanerna, vilka jag har skrivit en handfull eller 3-4 stycken. Och den här gången, även om jag den här gången inte behandlar till exempel finska inbördeskrig eller krigshändelser eller våld i den meningen som i vissa tidigare romaner, så var den här romanen på något märkligt sätt nästan mer skakande, omskakande att skriva än någon tidigare. För även om det här berättaren inte är jag, inte är mitt alter ego, så måste jag gå jättedjupt i mig själv och mina egna känslor inför livet och mina egna tankar om allt som har hänt. Är det en melankolisk känsla när man tittar tillbaka? Nu finns det en melankoli och jag får nog erkänna det. Mm. Men det har jag alltid haft i mina berättelser. Det känner man ju. Det har läsarna sagt från första början. Du var kass på att skriva kvinnoporträtt, sa du till mig när vi började här förr i tiden. Men nu har du börjat mer och mer förstå. Så här, jag fick mycket kritik i början av min författarbana för att man sa att jag var grabbig, att jag skrev om mäns värld och med manlig värld och att kvinnoporträtten var tunna. Jag gjorde motstånd mot den kritiken då. Jag sa att nej, de har fel. Men nu i efterhand så får jag bara känna att det fanns fog för den. Och den första roman där jag själv tycker att jag åstadkom ett ganska fullödigt kvinnoporträtt var en roman som heter Där vi en gång gått, drygt 10 år gammal. Där fanns en rebellisk överklasskvinna i början av 1900-talet som heter Lucy. Där jag tyckte att jag första gången vågade. Och sen efter det har jag tyckt Matilda Wik i min förra roman, Hägring 38, både Stella Rabell och Linda Fogt i den här nya romanen. Jag tycker jag har blivit modigare. Det handlar dels då tidigare om bristande livserfarenhet och bristande förståelse för det mänskliga. Och så handlar det lite också om brist på mod. Jag vågar inte. Du följer bli lite äldre.
Det finns också fördelar med att bli lite äldre. Du satt och lyssnade här när vi pratade om MeToo. Och du har säkert följt den här debatten i Sverige. Ja, jag läste Dagens Nyheter vid frukost idag. Du läste Dagens Nyheter där det bland annat står om en kulturman som har, om man ska tro de här berättelserna, härjat under lång tid nära knuten till Svenska Akademin och den litterära världen. Vad tänkte du? Vad ska man säga? Det har varit... Jag följer ju från Finsk Horisont med det som sker i Sverige och svensk debatt. Och det här är lavinartat och det är jättestort. Och det är klart att det finns en ryggmärgsreflex hos en som man, som heterosexuell medelålders man. Att säga att vi är inte såna allihop. Men jag säger rakt ut att den här reflexen är liksom, den är irrelevant just nu. Det är nog bara att ta till sig att det är så här utbrett. Det är ofattbart. Och det är ju klart att någonting kommer ju att förändras nu. Det här är så lavinartat och stort, så det kan inte förbli vid det gamla. Och de passiva männen, det har funnits många passiva människor här. Män som har som stått, ser men inte säger. Ja, och till och med ser men inte gör eller säger någonting. I Finland finns det ingen motsvarighet till det här, sa du? MeToo är ju globalt, så det är klart att vi har det i Finland också. Men debatten pågår just nu, men det här lavinartade som finns i Sverige just nu med upprop då, inom media, inom teatern, liksom, och stora upprop. Det är nog större i Sverige. Är det nödvändigt i Finland också? Jag gissar det. Är det för att det går liksom inte som man att bortförklara det här. Liksom bevisbördan eller bevismängden är så fruktansvärt stor. Tror du att du kommer att känna och tänka annorlunda när du till exempel är med på bokmässan i Göteborg eller när du är med i de här sammanhangen? Jag tror inte att jag någonsin har... Jag har själv ett så stort fysiskt revir själv, så jag har inbillat mig och tror att jag alltid själv har haft respekt för andra människors fysiska revir. Det är att jag är självkänslig för att man är påträngande mot mig, så jag tror inte att jag själv har liksom begått mot andra människor heller. Sådant. Nu till en början så kommer det ju att finnas bland alla oss män, och det är säkert hälsosamt. Låt oss säga, glöm beröringar, men också repliker, vad man säger, tvetydigheter. Det som heter innuendo på engelska. Jag tror man kommer att vara under en lång tid nu, och förhoppningsvis för alltid, mer känslig för vad man säger och vad det har för undertoner och konnotationer. Och du har söner, unga vuxna. Ja, mina söner är 25 och 30. Som följer här naturligtvis. De råkar faktiskt, ena bor i Amsterdam och andra befinner sig i São Paulo just nu. Så hur MeToo ser ut i de städerna vet jag inte, men de är åtminstone inte här i den nordiska debatten just nu. Ja, tack så mycket för att du kom hit, Kjell Westö, och jag kan varmt rekommendera Den svavelgula himlen. Läs den. Tack.